5 ord per dag. Lyssna och säg efter. Hej. Hej. Hur. Hur. Är. Är. Läget. Läget. Bra. Bra. Hej, hur är läget? Bra. Hej, hur är läget? Bra. Du kan lära dig 800 ord på 160 dagar med 5 ord per dag. A1-nivån i språk är 800 ord. Prenumerera och lär dig svenska varje dag.